Då är vi framme vid fas 3 i det dispositiva tvistemålet, nämligen huvudförhandling och slutligen dom. Men innan jag kommer in på det så tänker jag att jag ska återkoppla lite grann till att jag vid flera tillfällen tidigare har sagt att det här är en förenkling av processen och att det finns massa olika steg från stämningsansökan innan vi kommer fram till huvudförhandlingen som kanske inte har belysts i detalj här. Och en del är den så kallade muntliga förberedelsen där man innan då huvudförhandlingen så träffas parterna tillsammans med en domare och där ja, man kan säga att syftet är att undvika så många tvister som möjligt, så att det här är liksom någon slags sista chansen nu innan vi drar igång det här och det börjar kosta massa pengar och riskerna ökar och sådär. Så träffas man och så kan vi inte lösa det här på något sätt. Så domarens uppgift här lite grann är att försöka lotsa parterna mot en gemensam lösning. Där man alltså kan förlikas innan huvudförhandling. Och då blir det ingen huvudförhandling och då slipper man ju hela den här biten med att riska att bära motpartens rättegångskostnader och så vidare. Ett exempel som ligger länkat här, det går också till en tidningsartikel, handlar om en trisslott. Det var mamma och dotter som tvistade om vinst på en trisslott, vem som hade rätt till den. Och det är ju så här att det är ju ingen kul grej att hamna i tvist med någon som man står nära, till exempel sin förälder som i det här fallet, eller sitt barn. Och det riskerar ju att bli än värre om man driver processen hela vägen till en huvudförhandling, att det blir svårare och svårare liksom ju längre man kommer att faktiskt reparera relationen. Och här har då den här muntliga förberedelsen en viktig funktion att faktiskt försöka få parterna att sansa sig och tänka om innan huvudförhandlingen. Läs gärna den, den ligger länkad i presentationsmaterialet. Yes, men om man inte lyckas med att få till en förlikning här och parterna vill driva ärendet vidare in i huvudförhandling, så startas då den så kallade huvudförhandlingen, som alltså är en del av det större begreppet rättegång. Och i en huvudförhandling, det har vi ju pratat om tidigare delar av den här processrätt 2-rättegångsserien, när vi pratade om brottmålet, hur sammansättningen i rätten var då, då sa vi att i tingsrätt, så i ett vanligt brottmål, så är ju sammansättningen en juristdomare och tre nämndemän. Vad gäller huvudförhandling i tingsrätt i ett dispositivt tvistemål, så är det så att det finns inga nämndemän. Och det kan man ju fundera på vad det beror på. Jag kan spekulera lite grann i att syftet med nämndemännen beskrivs ju ofta som att vad ska man säga, den vanliga människan eller det allmänna rättsmedvetandet ska komma in i tvist eller i problemlösningen i domen i domstolen, så att det allmänna rättsmedvetandet blir representerat i domen. Och det tycker man ju är väldigt viktigt i ett brottmål, för att då är det ju statlig maktutövning som det handlar om. Det är ju åklagaren som driver ett mål mot en enskild. Och då är det väldigt viktigt att tycker man att, eller vissa tycker det, inte alla som gillar nämndemannasystemet. Men de som gillar nämndemannasystemet brukar säga i alla fall att det är viktigt att det allmänna rättsmedvetandet då, eller allmänhetens syn på rätten, kommer in där genom nämndemännen. Uppenbarligen så tycker man inte att samma behov finns vad gäller då det dispositiva tvistemålet, utan där finns det. I ett vanligt dispositivt tvistemål, alltså inte ett sånt här förenklat tvistemål som vi har pratat om, så finns det tre juristdomare. Och det är alltså när tvisten handlar om ett belopp som överstiger ett halvt prisbasbelopp. Det här framgår av rättegångsbalks 1.3a, första stycke. Det räcker med en juristdomare om det är ett så kallat då förenklat dispositivt tvistemål. Alltså att tvisten rör ett belopp om maximalt ett halvt prisbasbelopp. Som vi ju sa inledningsvis här, 2023 är någonstans runt 26 000 vad det nu var,
kommer jag inte ihåg exakt vad det var, men där i kring. Sen finns det även ett annat undantag, om lite luddigt formulerat i tredje stycket, som ni kan titta på själva om ni vill. Här är ett 3a som handlar om att om det är väldigt okomplicerade saker som ska prövas, så kanske det inte heller alltid behövs 3 juristdomare. Annars tas som huvudregel att det krävs 3 juristdomare om det är ett vanligt dispositivt tvistemål, och det räcker med en om det är ett förenklat dispositivt tvistemål. Ja, ofta så anlitar ju parterna ombud, och det har vi pratat om. Ett ombud kan ju vara en advokat till exempel. Och ombuden måste ges rättegångsfullmakt. Det har vi också pratat om. I stämningsansökan och i svaromålet så ska man då, om det är ett ombud som driver ärendet, så behöver ombudet skriva under, och då behöver det finnas en sån här rättegångsfullmakt där, som bilaga då, där kärande respektive svarande ger fullmakt till sitt respektive ombud att driva ärendet. Det tar ofta lång tid, det har jag varit inne på innan, innan huvudförhandlingen kommer igång. Det kan ta upp till ett år, ibland mer. Och det är den här fasen där man utväxlar dokument och bevis fram och tillbaks. Och någon slags faktiskt ganska sund grej, tanke tycker jag, kring att hela den perioden ska ge möjlighet till eftertanke, och är det verkligen värt att tvista om det här, eller ska vi lösa det på något annat sätt? Som jag också har sagt, så får man inte presentera ny bevisning, nya grunder eller yrkanden utan att motparten vet om det. Det vill säga att när huvudförhandlingen väl startar, då ska man veta yrkande, på vilken grund yrkandet vilar och vilken bevisning som ska styrka denna grund. Och det här framgår av 43.10 rättegångsbalk. Väldigt viktig princip tycker jag, att man inte ska bli överraskad i huvudförhandlingen med saker som man liksom inte kan förhålla sig till då. Parterna måste ha en rimlig chans att försvara sig kanske, eller ja, hitta motbevis mot saker eller vad det kan vara. I övrigt så är upplägget ungefär likadant som vid brottmål. Så har du tittat på min inspelade lektion om huvudförhandling vid brottmål, så kommer du känna igen mycket. Vi ska lite snabbt gå igenom det här. Det börjar med att kärande framställer sitt yrkande. Framställer sitt yrkande, kanske det borde stå. Och det här görs ju då av kärande om man inte har ett ombud, eller av ombudet om man har ett ombud. Och samma sak vad gäller svarande. Bestrider eller medger yrkandet, eller vitsordar någonting. Bestrider och vitsordar, som jag har pratat om innan att man kan göra. Man kan vitsorda ett belopp så som skäligt i och för sig, trots att man bestrider själva grunden. Och det är ju då svarande eller svarandes ombud, om det finns ett sådant som följer den här punkten då. Och så här inleds då huvudförhandlingen. Rättens ordförande säger hej och välkomna, och sen så varsågod, parterna har framställt yrkande och svarandes inställning till det här. Efter det sen så följer en fas som kallas för sakframställan, där man ska ange då grunden för yrkande respektive svarandets inställning. Och det var, om vi tittar på stämningsansökan och svaromålet, så hade vi de här rubrikerna med grunden. Och det är där man liksom läser upp det här. Det är en viktig princip, muntlighetsprincipen, att man ska läsa upp allting som ska liksom tillföras huvudförhandlingen. Så måste också läsas upp, inte bara ha det skriftligen. Så en bakgrundsbeskrivning till yrkande respektive svarandes inställning till yrkande. Och sen har man då den här delen som kallas för bevisupptagning, när man presenterar bevisningen. Är det så att man har bifogat under den här förberedelseprocessen fram till huvudförhandlingen en skriftlig bevisning, så ska den nu visas upp och läsas upp. Är det bilder så visas de, är det text så läser man upp texten. Det vill säga att det räcker inte att man säger att det finns en skriftlig bilaga, utan den behöver läsas upp. Ja, det var lite så. Är det så att man har kallat vittnen som bevisning, så ska då vittnena höras i den här fasen också. Och där är det ju
Så att vittnena då kallas in efterhand. Vi sitter ju inte med hela tiden normalt, utan man kallas in när man ska avlägga sitt vittnesmål. Och sen har man gjort sitt. Och sen avslutas parternas roll eller parternas agerande i huvudförhandlingen med den så kallade pläderingen, som är en avslutande argumentation. Och då är det ju så att har man inget ombud som företrädare, så har man ju möjlighet att själv då plädera i sin sak som kärande respektive svarande. Men annars är det ombudet som gör det här. Ofta så sammanfattas då hela allt som man har sett i huvudförhandlingen som man tycker är viktigt för domstolen att ta med till sin bedömning. Så det här som är den slutliga punchlinen. Och när vi pratar juridisk argumentationsteknik så är den oerhört viktig här ju, att i ett dispositivt tvistemål så är det ju så här att det är inte som ett brottmål där det ska vara ställt utan rimligt tvivel att åklagarens version stämmer. Utan här handlar det ju för domstol att komma fram till vems version är mest trolig. Och då handlar ju pläderingen om att lyfta sin egen version så mycket som möjligt och slå in liksom tveksamheter i motpartens version så gott det går. Och sen, just det, jag sa att det här var sista delen för parterna, det är det inte egentligen, utan sen så yrkar man ersättning för rättegångskostnader, och då har man en kostnadsberäkning med sig som man lämnar in till rätten där det står hur mycket som, vilka utgifter man har haft och så. Och sen är det så att rätten sammanträder och då får parterna avlägsna sig från rättegångssalen. Om rätten ska sammanträda på en gång, gör man inte alltid men ibland, och så pratar domarna då ihop sig om det är fler än en. Om det är ett vanligt tvistemål så var det ju som sagt var då tre juristdomar pratar de ihop sig. Och då har vi en princip som vi har pratat om tidigare som heter domstolen kan lagen-principen, som är så här att domstolen behöver liksom inte grunda sin... Domstolen ska liksom frikopplat från parternas argumentation förhålla sig till lagen. Däremot så måste det betyder inte att domstolen är frikopplade från parternas argumentation. Utan som jag har sagt innan och kommer återkomma till kanske här igen, så är det så att domstolen är bunden vid många delar i parternas argumentation. Yrkande till exempel, eller det man som svarande har kanske vitsordat eller så. Det är man liksom, man är bunden till de delarna, men man är inte bunden till parternas argumentation utifrån lagen. Utan där kan det vara så att domstolen kommer med egna inspel, egna lagrum eller tolkningar av lagen som parterna inte har gjort. Som handlar om det som tvisten handlar om. Så domstolen får liksom inte gå utanför det som tvisten handlar om. Och det är parterna som disponerar tvisten och bestämmer vad yrkande och bestridande och medgivande och allt hit och dit. Men domstolen ska kunna lagen och agera fri kopplat från parterna vad gäller lagen. Så att är det så att parten säger det är det här lagrummet som jag stödjer mig på, och så tycker domstolen att det finns ett annat lagrum som är bättre för den här parten egentligen att grunda det här på, då kan domstolen, och då ska domstolen också använda det andra lagrummet istället. Om det är så att det inte förändrar själva yrkandet eller medgivandet eller bestridandet. För det är domstolen bunden till. Men i relation till lagen så är domstolen fri att tolka lagen eller använda de delar av lagen som domstolen vill. De meddelas inom 2-3 veckor oftast. Dispositionsprincipen pratar vi också om i en annan del i lektionsserien här. Och det är det här som jag har pratat om. Det är liksom namnet på det som jag har pratat om, att domstolen är bunden vid kärandes yrkande och eventuella vitsordande från svarande. Så att det var här som om kärande kräver 20 000 kronor, svarande har vitsordat 10 000 som i och för sig då skäligt, kanske bestridit grunden men tycker ändå att okej, skulle det vara så att domstol kommer fram till att
att jag är skyldig det där, då är inte 20 000 rimligt, utan det är 10 000 som är rimligt, skäligt. Och är det så, då får domstolen varken utdöma 25 000. Man får liksom inte, domstolen får inte gå över då det yrkande som kärande har haft. Det var ju 20 000 som var yrkandet. Men inte heller under det som svarande har vitsordat, i det här fallet 10 000. Så varken 25 eller 5 000 får domstolen utdöma här. Utan domstolen är bunden i det här intervallet då, 10 000, 20 000. Kan man väl säga. Eller ja, det är 10 000 eller 20 000. Kan man väl säga. Om kärande vinner så är det 20 000. Om svarande om kärande vinner så är det 20 000 eller 10 000 beroende på vad domstolen gör för bedömning då av det här. För svarande har faktiskt vitsordat 10 000. Så det kan man inte gå under. Liksom. Men 10 000 kanske domstolen tycker är mer rimligt, skäligt än 20 000 och då blir det 10 000. Men tycker domstolen att nej, det räcker inte, då blir det det som kärande har yrkat, 20 000 i det här fallet. Det här är bara en sammanfattning egentligen, det handlar ju om det här. Jag vet inte varför jag tog det som ett eget stycke här, men dispositionsprincipen. Vi har ett slut, sista slide här i den här lektionsserien där vi då har gått igenom ett litet exempel, en liten tidsserie här på ett tvistemål som handlar om skadestånd och grundar sig på en bestämmelse i skadeståndslag då. Och vi har sagt att det är Martin som stämmer Daniel i det här fallet. Och det är ett skadestånd, 5000 kronor som Daniel ska förpliktigas att betala till Martin enligt då käromålet, enligt stämningsansökan, yrkandet i stämningsansökan. Daniel, han bestrider det här, men vitsordar i och för sig beloppet så som skäligt. 5 000 kronor är skäligt, men han ska inte betala dem. Ja, som sagt var, liten kul grej att man kan göra så. Och sen så håller man huvudförhandling och genom den bevisning i målet, det här är då domskäl kan man säga, utdrag ur domskälen kan det stå så här till exempel. Genom bevisning i målet är det styrkt att Daniel genom vårdslöshet har förstört Martins cykel. Eftersom Daniel har vitsordat det yrkade beloppet ska det utdömas. Daniel förpliktigas att till Martin betala 5 000 kronor. Det blir domslutet. När man läser rättsfall, när man gör rättsfallsanalyser så är domskälen ofta det mest spännande. Det är ju där som domstolen förklarar sitt domslut. Så jag brukar börja med att läsa domslutet så jag vet vart det ska sluta. Så man spoilar lite. Det är lättare att läsa när man har spoilat för sig själv. Hur slutar det här? Och sen tar man sig igenom domskälen, vägen dit liksom, för att förstå varför det blev som det blev. Ja hörni, det var det. Det var hela del 3 av 3 i den stora lektionsserien Processrätt 2. Och den här delen, alltså del 3 av 3, har alltså handlat om de dispositiva tvistemålen. Tack för att ni har lyssnat. Hej!